Kinexen och varning, för nu blir det flytt. Jag kommer inte flytta från detta huset, men jag flyttar till en ny blogg. En jättekul, spännande blogg. Fräsch, ny, modern och stilren. Och där kommer det hända massor med roliga saker. Kommer jag göra en till video i den här dörren till er? Nej, det här blir den sista. Och sen kommer vi förflytta oss till nya, ballare, roliga platser. Så kom igen här nu. Kolla på korten som är ovanför den här bloggvideon. Så ser ni vad min nya adress är. Och glöm inte att följa Sara och Hanna på deras nya adresser också. Jättespännande. Vi syns där borta. Kom igen. Kom.